Jag måste bara få säga att jag har varit hos psykologen alldeles nyss och jag känner att jag har pratat av mig i ungefär en timme om allt jag har ångest över och har egentligen inget kvar på hjärtat som tynger mig just nu, här och nu. Och då känns det så himla fel att sitta och prata om ångest och vad jag har ångest över typ tidigare veckan och så, när jag inte känner för att dela med mig av det. Så idag tänkte jag bara göra en video där jag visar lite grejer inför min kommande resa till Kebnekaise. Och det är liksom allt. Så jag hoppas att ni som känner er typ nere och så idag kanske blir lite glada av den här videon istället. Idag har jag en video som är sponsrad av Outnorth och jag har fått ett paket. Så jag tänkte öppna det tillsammans med er. Så jag kör. Borde jag ha en annan vinkel eller? Nu filmar jag bara här. Jag kan sitta lite längre. Ser paketet. Här är melonen. Här är melonen. Här är bananen. Om 8 dagar så åker vi till Kebnekaise för att ge oss på en, ja, vi ska väl försöka bestiga det helt enkelt. Hoppas att det går bra. Och hjälp. Det här är jättemycket. Det är en sovsäck från Haglöf. Ska jag hoppa i den nu? Mat. Pulled pork. Couscous. Det här är vegetariskt. Chiligryta, vegan. Alltså det är bara olika också. Kebab. Kebabgryta. Kebab. Oj, här är kebab. Regnskydd. Jag tog med det. Eller, ja, annars vet jag inte vad det är. Nej, jag vet inte. Nej, vad är det här då? Aj! Det är en kudde, för fan! Kudde! Nej, men sluta. Men lägg av av. Jag tar mat först. Yoghurt. Vad är det här då? Ja. Det står på tyska, så jag vet inte. Nej. Vad är det för flagga som har röd, vit, blå? Är det Frankrike? Ja. Då kan jag verkligen inte läsa. Mm-hmm. Jag vet bara. Self-inflating mat. Oh, jävlar. Alltså det är hur mycket som helst. Men Marcus. Nej. En 2 liter stor vattenflaska som man kan sätta på ryggen i väskan. Och så världens längsta sugrör. Så. Och så kommer man så här. Jag har hål i strumpan. Jag skojar bara. Jag fick lite presenter av Marcus när jag fyllde år. Och nu kom de levererade. Ja. Så, den här videon är inte sponsrad, men ja, jag tänkte att det var kul ändå. Nej, jag ska börja. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är gott. Det är jättegott. Nej.